Sveriges majestätiska norrsken är en syn att skåda. Det är som om himlen dansar i en färgsprakande symfoni av grönt, rosa och lila. Det är en spektakulär upplevelse som lockar besökare från hela världen. Norrskenet, eller Aurora borealis som det också kallas, uppstår när laddade partiklar från solen kolliderar med jordens atmosfär. Det är en naturlig företeelse som är som vackrast under de kalla vintermånaderna. För att uppleva norrskenet på bästa sätt är det viktigt att befinna sig på en plats med minimal ljusförorening. Det är därför många reser till norra Sverige där det är mörkt och tyst på natten. När man väl står där, under den stjärnklara himlen, är det som att vara i en dröm. Norrskenet dansar fram och tillbaka över himlen som om det vore en magisk show bara för en själv. Det är svårt att sätta ord på känslan av att se norrskenet. Det är som att bli uppslukad av dess skönhet och storslagenhet. Man kan inte låta bli att stanna upp och bara titta tills det försvinner och lämnar en med en känsla av undran och fascination. Sverige är ett av de bästa länderna i världen för att uppleva norrskenet. Det är en plats där man kan få se naturens underverk på nära håll och där man kan känna sig liten i det stora universum. Så om du någonsin får chansen att besöka Sverige under vintern Se till att du inte missar chansen att se det majestätiska norskenet. Det är en upplevelse som kommer att stanna med dig för alltid.